Jo, tjena allihopa, hoppas allting är bra med mitt namn är Emil Hansi. Så idag är det dags för någonting som det var ett tag sedan det var dags för, va? Det är att vi ska se på TikTok-videor i alla fall. Jag vet, man mår sådär när så bara man säger TikTok. Det vi ska göra är i alla fall att vi ska se på TikTok-videor. Och det har jag lite blandade känslor för, det vet jag att ni också har. Ibland är det lite kul, men oftast är det totalt fruktansvärt. Men innan vi gör det ska jag bara säga att den här videon är i samarbete med NordVPN. Internet är, tro det eller ej, inte en sån säker plats. Särskilt om du är på offentliga nätverk. Men med NordVPN så behöver du inte oroa dig för det. Med NordVPN så kopplar du enkelt upp dig på en VPN-server och då blir all din information krypterad. Du blir alltså fullkomligt ohackningsbar. Är det ett ord? Nu är det ett ord, du blir ohackningsbar. När jag reser till exempel är på olika hotellrum så... Ja, nu kan man inte resa längre, men när jag sitter på kaféer och jobbar eller på en restaurang eller någonting med min dator så känner jag mig säker när jag kopplar upp mig på något random nätverk som heter Liselott25. Känner mig skitosäker. Men nu med hjälp av NordVPN så kan jag surfa helt i säkerhet. Ingen kan komma åt det jag håller på med. En annan rolig grej med den här tjänsten är att man kan sätta sig vart man vill i hela världen. Med ett enkelt klick så kan man sätta sig i USA som jag har gjort nu till exempel. För då får jag tillgång till USAs Netflix som har ett mycket större utbud än det svenska. Så jag hittar en hel del nya kriminaldokumentärer som jag sitter och ser på nu. Så om ni klickar på den här länken i beskrivningen och använder er av koden Emil. Jag var inte mer kreativ än så. Men om ni använder er av koden Emil så får ni 70% rabatt plus en hel månad gratis. Så skydda er genom att klicka på länken ner i beskrivningen och testa denna tjänst. Tack till NordVPN. Nu kör vi igång med videon hörni. Jag vill att ni lutar er tillbaka. Jag själv har tagit en Cola Light. Ta något trevligt ni också. Och så kör vi. Förresten, tycker ni om såna här TikTok-videor och vill ha fler såna så glöm inte att ge den en like så att jag ser att ni uppskattar dem. Jag funderar på att göra en TikTok-video med Josefin när vi testar såna här typ cringiga par-grejer. Det hade varit kul att göra. Like om ni vill ha en sån. Maybe it's just because you're ugly. Ugly? You gotta be kidding me. Direkt blir jag irriterad. Hörru du, så här är det ju. Ett tips till dig, om jag får ge dig ett litet tips. Det är att du är en stilig kille. Det måste vi ge dig. Kolla de där ögonen. Wow. Men, när du gör så här, när du säger att åh, du vet att du är snygg, då blir du så jäkla mycket mindre snygg. Gör inte sådär. Var stilig, men låtsas i alla fall som att du inte vet om det. Alltså, folk som tycker de är snygga är så sjukt osexigt. Och sen är beauty in the eye of the beholder. Och min mamma har alltid lärt mig att ingen människa är ful. För att om någon säger, åh, hon eller han är ful. Vem fan är du att säga vad som är fint eller fult? För en person som säger att den personen är ful, den personen kanske är i någon annans ögon den vackraste personen som finns. Du är säkert en jättetrevlig kille, men jag bara ett tips till dig att du kommer bli ännu snyggare om du inte håller på så här. Vad som går genom en killes huvud på kvällen när han har en flickvän. Nu råkar jag vara en kille som har en flickvän numera. Nu känns det som att jag tjatar om det, som att jag bara, ja, en flicka. Men så är det inte, men nu kan jag relatera kanske. Vad går genom mitt huvud på kvällen? Vad? Vad? Oj, förlåt. Vad går genom mitt huvud? Jag vill inte förlora henne. Hon gör mig så glad. Okej, ja. Hon är bra för mig, ja, absolut. Va? Idiotisk TikTok. Idiotisk, det är väl klart. Det är väl klart sådana grejer går igenom, men i mitt huvud går det lite mer intressanta saker. Men inte så att när jag går och lägger mig på kvällen att jag bara, hon gör mig glad. Det är inte så, utan man tänker väl då och då att, åh vad kul att hon finns. Och inte fan vet jag. Jag är skitglad, men du har fel. Va? Den här killen gör bara sånt här. Vad gör ni? Saker alla tjejer gör när det i hemlighet gillar dig. Nu kanske ni lär er någonting här. Hon frågar vad du heter. Men om du börjar på ett nytt jobb och Agda som står i charkdisken på ICA frågar vad du heter så kanske hon inte i hemlighet gillar dig utan hon kanske bara undrar vad fasen du heter. Ser omedelbart bort efter ögonkontakt. Du kanske har en fruktansvärd ögonkontakt. Du kanske tittar på henne så här. Då förstår jag att folk tittar bort. Eller så här kanske. Ja, nu kommer folk göra TikTok som det där. Gör inte TikTok som det där. Saker som tjejer gör som ger killar fjärilar. I magen antar jag. När ni håller vår underarm när vi går. När ni lägger huvudet på bröstet. När ni är överbeskyddande slash lite avundsjuka. När vi ser er genuint glad slash... Ja, jag vet inte. Alltså den här killen har väl hjärtat på rätt ställe skulle jag tro. Men det är lite märkliga saker ibland. Vi måste kolla vad folk säger om mig. Rosor är röda. Emil han vänner. Ge mig era flickvänner. Rosor...
Bra, gör det. När tjejer sprayar parfym. Och när killar ska spraya parfym. Ah, skitsamma. Jag luktar ännu gott. Det här är ju, vad jobbar du med mannen? Ja, oh, han heter ju till och med det. Vad jobbar du med killen? Nice. Nice att du liksom tar åt dig det här och gör något roligt av det. Det gillar jag. Men den här grejen är, det är en ganska gammal, tråkig grej. 13,8 tusen likes har den här fått. Det är alldeles för dåligt, hörni. Vi måste höja ribban. Här är ribban nu. Det här är ribban för det här skämtet. Ribban måste vara uppe här någonstans. Det här håller det. Men jag gillar att ha polotröja, det klär du i. Jag kollar här vad folk har taggat mig i. Och många har taggat mig i den här killen här. Eller inte i den killen, men ni har taggat mig i hans videor. Som vi kollade på förra gången. Han som var så poetisk. Han som sa så otroligt vackra saker om livet. Och gav oss liksom livslärdomar. Och vi ska se vad vi kan lära oss idag. Så håll i er nu. För vi vet att här lär man sig grejer. Gurka. Ibland i munnen, ibland i rumpa. Jag pratade lite för tidigt. Vi lärde oss ingenting där. Men det utesluter inte att vi kommer lära oss någonting av hans andra video. Ni har ju taggat mig här också. Jag älskar att prata med dig. Även när det inte finns något att säga. jag fattar som inte här. Jag älskar att prata med dig även när det inte finns någonting att säga. Och så kolla vad nöjd han är efter att ha spottat ut sig den där meningen. Jag gillar den här killen ändå. Låt aldrig gå för en person. Bara lev och säg tack för att ge mig chansen. Att träffa någon som är bättre än du. Jag undrar vad den här killen har varit med om. Alltså han har ju varit med förmodligen om någon slags hjärtekross. Och sen nu har han tänkt så här: nej, vet ni vad? Det här accepterar jag inte. Nu ska jag jäkla hitta 25 stycken roasts till den här tjejen. Och sen ska jag göra TikToks med henne. Och sen i slutet ska det vara häftiga låtar som så här. Vad har ni mer taggat mig, hörni? Vad Peter är mest känd för är inte jag, kan jag säga. Halt ja. Hanna Öberg ja. Inte jag. Kan ni snälla, jag ber er, när ni använder mig i TikToks eller någonstans, kan ni snälla, snälla sluta använda den här bilden? Snäll. Det kan vara den värsta bild som finns på mig. Jag ser ut som en... Jag vet inte ens säga vad jag ser ut som. Men jag ser förbaskat hemskt ut. Jag skulle aldrig släppa in den här mannen i mitt hem. Aldrig, aldrig, aldrig. Den här bilden är hemsk och den måste brinna upp. Och Peter är nog inte känd för mig. Det finns mycket mer häftiga saker som Peter är känd för. Men jag är smickrad. Och ta bort den här bilden. Den är fruktansvärd. Vad gör jag ens för min? Kan jag återskapa den? Så ser jag typ ut. Fruktansvärt. Their future husband, Olivia. Men nu har jag sagt att jag är inte singel längre. Men vad har folk skrivit? Han har flickvän nu och jäklar 136 likes. Vill inte göra dig besviken, men han har tjej nu. Ja, men shit, ni är överallt hörni. Men kul att ni informerar. Men tack Olivia, jag är smickrad. Stryp han inte. Vad tjejer vill ha ut av killar? Åh, jag är så nervös. Vad är det ni vill ha ut av oss? Uppmärksamhet. Det vill väl alla ha, lite uppmärksamhet. Det är ju trevligt. Ni är äntligen 2 sekunder från att somna. Den var kul. Den där får en like. Hobby, vem är det här? Den var riktigt bra. Hoppas det var hans egna skämt och inte någon annans. Det är sällan jag skrattar på TikTok, men det här fick mig att skratta. Alltså, så, det här är skit. Sorry, nu utsätter jag dig igen. Vad jobbar du med killen för det här? Men det här är skräp. Only people who love Harry Potter... Kunde jag sagt det lite mer norrländskt? Only people who like Harry Potter can only like... Okej, så bara människor som gillar Harry Potter kan likea den här. Jag är inte jätteförtjust i Harry Potter. Vi får se om det går. Killar som alltid kommer göra allt för dig. Ja! Så har ni mitt namn nu. Bra Vilma Jonsson, du vet vad som gäller. Jag gör allt för er. Allt. Vad glad jag blir. Like. När han ringer utan att du ber han. Det kanske inte är bra, han kanske ringer för att säga att han tycker du är knäpp i skallen. Han kanske ringer för att säga, hej, kan jag få låna en 5-hunka eller? Till er som säger att jag redigerar min rumpa!
lift your other leg up and turn it away from you and put it down again. Varför säger jag på det här? Varför? När våra mammor försöker få oss att sluta umgås så att vi alltid spårar ut. Oh my god. Här har vi några galna tjejer alltså. Håll i er. Stopp. Nu noterar jag en sak här. Här har vi den här killen igen. Där är Bodens kommunlogga. Bor den här killen i Boden? Det är alltså sjukt nära mig. Det hade varit kul att träffa honom och göra en TikTok med honom. Jo, han bor i Boden. Han är modell. Och bor i Boden. Vi borde göra en TikTok, Sam Mixell. Det hade varit kul. Låt mig vara med på en av dina fantastiska, poetiska grejer här. Det hade varit intressant. Men vi måste se den här nu. Inte visste jag att det var livet. Alltså, jag tycker så mycket om han. Ja, oh, det är ju killen med skylten. Mamma, kolla på TV. Den här killen gillar jag, han har jag träffat. Kolla här. Inte för att skryta, men... Vad är det här? Jag tror inte jag vill veta vad det är. Ja, men hörni, det var den videon. Om ni tyckte om den så glöm inte att ge den en liten like innan ni går vidare här på YouTube. Sen vill jag bara att ni tar hand om er, är snälla mot varann. Och så ses vi snart igen i en ny video. Hej!